Ryktena om den ukrainska motoffensiven blir allt mer ihärdiga och den väntas inledas precis när som helst. Mm. Och på plats i Ukraina har vi vår utrikesreporter Jona Källgren. God morgon Jona, vi får börja med att fråga hur läget är hos dig just nu. Just nu är det lugnt. Igår kväll skedde det flera robotattacker mot den här staden, eller i alla fall försök till det. När vi gick i 22-sändningen igår så skedde det ganska höga smällar. Då var det luftvärnsrobotar som sköts upp härifrån någonstans i området. Och vad det verkade som, det är svårt att bedöma, lyckades träffa en inkommande robot. Nu på morgonen så twittrade guvernören för det här området att en person hade skadats under natten, och han twittrade också en bild på en mataffär som var förstörd. Det är dock oklart om det här var en annan robot som lyckades ta sig in och slå till mot staden, eller om det var delar av den roboten som sköts ner som orsakade den här förstörelsen. Men ja, det är klart, ett spänt läge är det förstås. Även om nu på morgonen så här när solen skiner så känns det ganska lugnt. Igen. Ni har ju besökt Cherson också, den fritagna nu då staden. Hur var upplevelsen där nu när ni var där? Ja, det är lite speciellt för oss, mig och fotograf Daniel Stolzek. Vi var ju där för ett halvår sedan när staden befriades och folk var ute på gator och torg och firade att de ryska trupperna hade lämnat staden och de ukrainska trupperna hade tagit sig in. Så stämningen nu är lite annorlunda. Ett halvår senare så har den här staden fått leva med ständiga artilleribeskjutningar och ständiga robotattacker. Krypskyttar som skjuter in från de ryska ockuperade områden in i staden. Och det finns en ständig rädsla där. Alla vi pratade med igår sa att de har svårt att sova, att de är rädda, att de ständigt är oroliga för sina egna liv och sina familjemedlemmars liv. Så det där jublet och det där, det är inte kvar längre, men man får ändå en känsla för att folk känner att de vill stanna kvar och fortsätta bo i sin stad. Du, Jona, det har ju talats och spekulerats i veckor nu kring en motoffensiv, en våroffensiv. Vad vet vi om det här? Märks det? Känns det i luften att det är något på gång? Jo, men det är det alla pratar om. Det är de frågorna vi får när vi är här och det är de frågorna vi ställer till alla vi pratar med här. När kommer det igång eller har det redan kommit igång och hur kommer den här offensiven se ut och var kommer den börja? Just nu är det förstås ingen som vet. Men vad man kan säga är att det verkar pågå vad man kallar förberedelse för offensiven. Det finns rapporter om truppförflyttningar inom landet. Det finns dessutom rapporter om, givetvis som vi vet, att man ska ha gått framåt i Donbass i området runt Bachmut, att de ukrainska styrkorna ska ha återtagit områden där omkring. Och framförallt också att ukrainarna lyckas attackera mål långt bakom den ryska linjen i de ockuperade områdena och kanske även i Ryssland, även om det är inte något som de själva säger. Och det här är något som man säger är något, en förberedande del inför en markoffensiv. Sen vet vi inte om den börjar imorgon eller nästa vecka eller om 3 veckor. Det beror på hur befälhavarna här känner att läget ligger till och hur presidenten känner att läget ligger till. Och saker som om det regnar väldigt mycket eller om solen skiner och sådana saker. Vi ser ju trafik bakom dig, Jona. Hur står det till med infrastrukturen och trafik och sjukhus och så vidare? Ja, här i Mykolaiv så har det skett en markant förbättring jämfört med förra gången jag var här. Då hade ju den här staden inget vatten och knappt någon el. Nu har ju frontlinjen flyttats bort från den här staden till andra sidan Cherson. Och i Mykolaiv har det skett en rejäl förbättring. Här har man nu vatten, här har man nu el. Och som ni ser så rör sig folk på morgonen. Det gjorde man inte tidigare på samma sätt. Så här, när en frontlinje flyttas bort från en stad, då sker det ganska snabbt en förbättring. Man kommer in och man fixar till den här staden. Men städerna och byarna som ligger vid frontlinjen, där finns det förstås otroliga problem ständigt. Och det är ju infrastrukturen som inte riktigt fungerar. Skolor är ju förstås stängda i alla de områdena. Sjukhus har praktiskt taget bara soldater att hantera. Så där har man ju förstås enorma problem. Tack så mycket, Jona, direkt ifrån Ukraina alltså.